En polisman som dömdes för bland annat ha brutit armen på en 19-årig plankare befordrades till stationsbefäl bara ett år efter händelsen. Många inom polisen är kritiska till att han fått det här nya jobbet. Men chefen för Norrmalmspolisen försvarar utnämningen och säger till Aftonbladet.se att polismannen inte utsätts för någon konfrontationsrisk med allmänheten i sin nya tjänst. AIK har beslutat att stänga ute den förre tv-kommentatorn Bosse Hansson från press.